Hon har varit en pionjär och förkämpare för domfotbollen i fyra decennier. Men ikväll så gör Pia Sundhage debut som talesperson i ett lite annorlunda sammanhang. Ja, idag ställer hon sig nämligen upp som invigningstalare när 25 upplagan av Europride invigs i Stockholm. Och nu har vi henne här. Du borde ha hos oss, det är vi glada för. God morgon. God morgon. Du sa till oss här innan att jag har fått frågan hundra gånger tidigare om jag vill tala. Men inte tackat ja för det nu. Vad var det som fick dig att ändra det svaret? Ja, lite bollkänsla. Jag tänkte att äh, det var på tiden att jag gör något nytta också. Och att jag kan stötta vad jag tycker är en, en rättighet för, för människan. Att få, att få älska den man vill. Och det är så positivt. Så jag hoppar på tåget, och nu får jag chans att säga bra saker. Betyder speciellt för dig att få det här uppdraget? det ja, det gör det så till vidare att eh, Jag kan se likheter mellan att kämpa, Man knyter i näven i fickan, och man gör det ihop. Eh, jag drar paralleller med fotbollen. Eh, och, eh, det har blivit en, en sån här god känsla. Det, det passar rätt i tid. Och Man kan förändra världen om man gör det ihop, mm. men man måste anstränga sig. också. Och det är är därför jag är här idag. Mm. Genom åren så har vi annars uppfattat det som ganska privat. Och Nu så ställer vi upp och pratar om nya frågor som... Jag ligger det varmt om hjärtat. Hur stort är det för dig att ta det klivet? Uh, både och. Jag tycker Det är naturligt att vi är olika. Men att jag får säga det inför många människor, det är ju speciellt. Lite perigt och så. Uh, jag kan ju prata ledarskap och fotboll hur länge som helst. Men uh, Jag har valt mina ord väl, hoppas jag. Så att, uh, Jag ska göra mitt bästa ikväll. Vi har ju träffats många gånger. Ute på, på olika mästerskap och så vidare. Då ute är, är det Är det enklare att prata om det nu när, när, när... Det, det, du inte är förbundskapten och har den mediebevakningen på dig. Innan ville jag att man bara skulle förknippa mig med fotboll. Alltså den tid jag får av media... Då ska jag lyfta fram flickor, och tjejer och damer i fotboll. och så. Jag har, nu är jag inte förbundskapten i längre, så nu tycker jag att du kan jag göra lite andra saker. Och, och göra bra saker på en annan sida också. Mm. Och det är jag säker på att du kommer att göra. Ska vi titta till en bild som visar på den rätt så brokiga skaran som har tidigare invigningstalat. Det är allt från Magdalena Ribbing till Fredrik Reinfeldt. Och så stoppar vi in dig där också. <laughs> Varför är det viktigt tror jag, att ni kommer från olika håll och har olika ingångsvinklar? Det är att olikheter är ju någonting som stärker en grupp. Eh, återigen, Jag drar paralleller med ett fotbollslag. Vi kan inte ha fem stycken högerbackar, vi måste ha olikheter. Och här är det ett bejakande av olikheter. Och, eh, det, det är ett sånt spektra, eh, och det tror jag bara är styrka. Mm. Eh, det kommer bli en fantastisk stämning ikväll. Och det gör inte EN person, utan vi gör det tillsammans. Jag skulle anspela på det. att eh, om man vill förändra. Om man vill nå ut fram med ett budskap då ska man göra det ihop och man kan göra på olika sätt. Mm. Det är det som kommer att vara kärnan i, i ditt tal också ikväll. Ja, jag kommer att prata om olikheter. Jag har snöat in på... Ja, vilken different. olikhet? Du har ju nämnt många gånger nu. Vilken typ av olikhet vill du prata om? Ja, alltid. Alltså bara eh, att man... Eh, om man är olik någon annan... Jag tror att okunnighet och eh, ovetskapen om att vi, eh, jag vet inte vet vem du är, gör mig lite rädd. Mm. Eh, och därför säger jag nej. Eh, jag vill när man ska göra tvärtom, säga ja av nyfikenhet. Och, och Inte bara utgå allting från mig själv. utan Klassiskt lagande är ju faktiskt att se sig om. Eh, vi, vi pratar om att, att lyfta blicken och vad har vi har omkring oss. Och så är ju samhället också. På fotbollsplan så orientera dig och det ska man göra mm. i samhället. också tycker jag. Har den här rädslan för olikhet drabbat dig? personligen? Jag har blivit anklagad. När jag var fotbollsspelare, 20, när jag var 20 år, Så sa man att ja, domfotboll, det är bara manhaftiga tjejer och lesbiska tjejer och hej, hej, hej. i en negativ betydelse mm. medan jag såg mig som fotbollsspelare. Och det har ju förändrats, mm. tack och lov. Och Det är ju människor som har gått före mig. Jag får ju komma efter de här. Eh, och, och Jag är väl medveten om vilken fight de har haft som kanske är liknande som gjort i fotbollen. Mm. Eh, och det är, jag tror det är viktigt att lyfta fram det, att det finns alltid folk som har gått före. Du har för ju visat vägen för väldigt många människor när det gäller fotbollen. Och Många i ditt lag, och vi säger landslaget, har ju varit väldigt öppna och pratat om och den här typen av frågor Kan man säga att de, har visat, att de spelarna då, och de har jobbat med har visat vägen? för dig. De har visat mod. Ja, det tycker jag. De har visat mod. Det finns ju många frågor som, som ploppar upp och som man inte behöver besvara men de har faktiskt besvarat och, och berättat historier om sina privata och personliga liv. Det, det har varit viktigt, förstår jag, när jag tittar tillbaka. Och, modigt. tycker jag. Vi har några exempel här på, på idrottare som har eh, kommit ut tror jag och har betytt eh, väldigt mycket för, eh, för eh, många människor. har vi Anton exempel, Sanja, eh, Ian Thorpe, där va? Simman, eh, och Nilla Fischer och Kajsa Bergqvist. Det är ett, det är ett gäng framgångsrika idrottare som såklart har betytt väldigt mycket för, för många. Mm. Och just det här som jag, jag tycker man kan ha sett de senaste året, att allt fler eller inte, ja, inte alltid, men man kan se regnbågsfärgade klubbtröjor och kaptensbindlar med, med, med mera. Vad tycker du att idrottsrörelsen kan göra för hbtq-personer? Jag tycker Idrotten har ett ansvar. Jag går in i ett omklädningsrum. och och där är vi i olika och Det finns saker som är okej okay och det finns saker som inte är okej. Okay. Det ansvaret ska idrotten ta. Det tycker jag I de omklädningsrum jag har varit så har vi gjort det. Och fokus har då varit i mitt fall fotbollen. Sen kan den enskilde personen göra saker och ting som som gör att det förändras lite. Grann. Och vissa av oss får mer tid i media, vissa får chans att säga bra saker. Och jag är ju väldigt glad över att många har gjort det. Nela Fischer, till exempel, som, som har varit så nära. som Jag ser först och främst som en bra fotbollsspelare mm. och som en god person, och därmed en modig person. för Hon har ju tagit lite större ansvar. kan jag tycka, och sagt bra saker Uppfattar du som att, som att öppenheten är annorlunda? De fotbollen kontra här fotbollen? Ingen aning. Det, det vet jag inte. Men då, i de som jag har varit, och då har jag varit i allt från Kina, USA, Norge och Sverige. Eh, och de olika stora omklädningsrummen eh, olika är bra. Men det har funnits en sån här kod. Det här är okej, okay och det här är inte okej. Okay. Och jag tror att jag själv har ju lärt mig massvis genom att befinna mig bland olika människor. Du har stått på Maracaná, du har stått på alla stora arenor och gjort stora saker med det svenska fotbollslandslaget både som spelare och som ledare. Är det lite nervo nu inför kvällen? Eller? Det, jag får erkänna detta. Det här är ju någonting nytt. och Jag aldrig gjorde det förut. Mm. Eh, men jag ska göra mitt bästa. Jag lovar. Spännande. Jag tror att du kommer göra hur bra som helst. Europride Pride Park ikväll klockan 19. Där du talar också med Anja Persson. Anja Persson, jag får hålla någon i hand där. Och hon... Eh, och det är jag jättestolt över, att få stå bredvid en sån stor idrottskvinna. Det blir spännande. Och så undrar jag alla såklart, kommer du bjuda på lite sång? Vi är vet, det, här, det vet inte ens jag själv. Nej, det, bara, det ja, kan nej. bara komma helt plötsligt. Ja, det liksom. kan bara komma. Men ni ja. tar en med? <laughs> nej, det är, inte. Nej, är inte. <laughs> Det blir bara a cappella <laughs> i så fall. Stort tack för att du kom hit. Stort lycka till också ikväll. Ja, tack ska du ha. Mm, verkligen, lycka till och tack.